6, 6, 8, 3, 3, 3, 3. Så. Och vad är nästa fråga nu då? Så då ska vi ta, tror jag, se batteriet. Perfekt. Är vi klara nu? Eller? Nej, det finns mycket mer kvar. Va? Vi kan börja. Vi ska få den sista helt också. Du är på det pappret. Ja, det gör vi. Då kör vi ju. Då har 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 v